Så. Världens kortaste ärtor. Alltså magen kommer inte komma i här. En stycke jämfosing. Ramlar till över mina egna fötter. Vad var det hennes ben? Men ska du ha på dem eller hur känns det? Eller ska du ha vanligt? Det är klart du ska ha då. Alltså när du böjer dig framåt där. Jag vet ingenting. Eller vad händer? om de nu tar benen ner så är de här. Eller hur ska den här vara?